hungrig. Åh, oh, vad det här ska bli gott. Vad är det jag får nu? Pasta carbonara. Pasta carbonara. Vad trevligt. Åh, oh, vad gott. Åh, oh, nej! Jösses! Jag undrar, har du lite kryddor till? Kryddor? Ja, skulle man kunna få lite kryddor till? Pasta carbonara? Kanske man kan få. Ja. Jag är inte säker. Inte säker? Jag trodde det här var ett välordnat kök. Finns det kryddor i här? Då skulle jag nog vilja ha lite svartpeppar på. Det vore gott. Kanske lite parmesan. Har du det? Mm. Förlåt? Jaha, tackar. Fint.